today it's something called Kulturnatten, which is like, I don't know how to explain it. It's like music, drunk old people. Me and my best friend Miranda is going there. So I'm thinking that I could take you with me, because I don't know, it's a fun thing. So yeah, I'll take you with me, and I hope you will enjoy. Going. Hey. Yeah. So I'm going to Miranda now. Miranda. And then we're gonna go. There's this Swedish, Swedish singer, like, and his name is Hasse Andersson. Swedes probably know about him, so. Yeah. See you at Miranda's place. Hey. Jag trodde du skulle ner dit, det var därför. Hej. Bo, kolla så här. Vänd dig om. Så här. Och så blås ut magen så här jättemycket och så tryck fram dubbelhakan. Så stod jag. Are you excited? Yeah. Köpes vatten och försvinner ut över byn. Det gör varmt fast det är om natten och tallrössorna blir gusiga i hyn. Svängs pärra spelar lagspel och Ola gnider sin fidu. Karlskunda har sin pytte lilla munspel och sin nya röda kin. Nämligen så här, förstår ni, att när man har publicerat det, låt sig för vem som helst spela in det. Men det gör ingenting, nu ska ni få höra originalet här, för den ska framföras på skånska och det gjorde inte de andra. Då går det så här. Jag skumågar vid Antons dal utan dem till kämp och han blickar mot dansbanan ner. Bland björklöv och människor i krängseln där en ljus och ett hus han ser. Inga saker man ser och halva så häng bara i. Så ska du se att det blir bra. Ja, häng bara i. Så ska du se att det blir bra. Jag har skrivit kärlekssånger till alla mina fruar och de har blivit så glada allihop. Ja, alla och alla, det låter kanske lite skrytigt, va? Men jag är inne på min andra nu och bägge två blir jävligt glada, kan jag säga. Alltså. Ja, den heter Du är så fin. Som lökeringar vi ska fara och flyga runt som i frans. Nu ska vi visa på vilket bort. Ett kärstråk om dig. Way down the border. I love you, but you're a stranger. When we meet. Spelen in the spelare som gällde nu var lär. Jag är på väg över min dag och den skinnade var sin färg. Jag driver dans och håll igång upp på logen natten lång. Det var sommar, det var gud och gröna skogar. Jag var ung och du var gans och vi älskade varann. Får man ta hunden med sig in i himlen. Han är snäll och han har varit en viktig vän. Han är grov och fin och skatten är betong. Då är man.
när det är du spelar man, då blir jag glad. Får ni kanske en, får man ta en med sig in i. Vad bra ni är. Han är snäll och han har varit en riktig vän. Visst. Han är klok och fin och skatten är bra. Jag älskar dig. Sista gången! Is it yummy? Yes. How fancy with the fire truck? It's me and the Hasse. Hasse? The little Hasse. Who the fuck is Hasse? No, Hasse. It's a Swedish singer. Look what I got. I don't know what the fuck it says, but yeah. It's not that blue. Varför har jag min svark? Toys! Nice! Nice! För man tar hunden med sig in i röven. Oh, hi nice! Hi nice! Hi nice! How nice! What? Hi! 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 Lotta! Hi Lea! Hej då Tina! Hey, what are you going to do? I'm going to hanta mera. Recycle. Yeah, recycle. Is it nice? Nej, säg ni. Jag filmar mitt öga. I look like this on my picture. Filma ditt öga så. Så det ut. Oh, it's a fetto floating in the air. Så det. Hon att jag sa, oh, it's a fetto. Nej, det trodde jag också egentligen. Hon tittade bara. Vad sa du då? Feddo. It's a fetto. Oh my god. Lock. Wow, show me that again! Commercial! Yes. Vill du ha lite papper? Mm. Yes, please! Åh, oh, tack! Fan vad inzoomat! Åh, oh, vad är det? En flyga? Shit! Åh, oh, jävlar! 36, 37, 38, 1 krona. She's fucking crazy. Va? Varför? För att det är en sån här conspiracy theory. Alltså de som är nära vita tändare hemma och typ olika. Jag har en vit tändare hemma. Har du det? Ja. Nej, det har inte alls på hjälp. Jo, nej. Why the fuck you lying? Why you always lying? Oh my god. Stop fucking lying. You. Are you filming? Mm. Vad fick du? A green one. Nej, så. Oj, fuck you so mad. I'll put it in my pocket. Fuck the police. And then she's mad. Oh! Fuck you! What else? Hell did it. That's the ugliest car I've ever seen. We should get one like that. That was a very tall man. Mm-hmm. Ja, du gjorde så. Till dig, jävla rövhåla.
Va? Ja. Med din jävla rosa kofta. Ja, men, nej, så bara... jag så här. Mm. Och så här morgon här. Och så den skiten. Ja, men dig då. Dig då. Do you remember when we had our little photo shoot here, like 2014? You don't remember? Nu kör vi! Nu kör vi! Det kan vi! Nu kör vi, nu kör vi, nu kör vi, nu kör vi! Nu kör vi! På iTunes. Got me working side to side. Åh, oh, de lysande dillusarna. Det ser så jävla fashion, sån catwalk. I need to get this moment. I got the moment! Jävla strutsmördare! Det är fan du som är strutsmördare, jävla idiot. Jag hatar dig. It's getting dark. Jag ser det som att jag tränar, eller? Ska jag ta båda? Blanda. Which one should I have at the bottom? This one. Det är snart som lock. Jag får mig löva en tatt. Look. Man ser inte för din hand är i vägen. Caesarsallad, 89 eller vad fan det står. Kakor va? Jag vet inte. Hej! Ja, you ignore me. No, I didn't ignore you. Ja. No. Ja. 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 Something you know. That's a bother. You have... My bike with you. That's why I ask how long you stay. Oh, I don't know. I like to leave at home. You like to leave? My bike home and come back. But if you don't stay that long, it's not worth it. I don't know, we're just walking around. I don't have a set time. But, aha. I sold my soul to the devil and I didn't get an ice cream. Not if I put this on. Yeah. No, they're normal potatoes. Mm. Oj, vad mycket man kan se. Wrinkled dicks, please. Fuck off.
And they're stopping so many old people. Oh, jävlar. You're in the wrong time. You're in the right town for fucking old people, because this is a fucking old town. This is a town for old people.